Hennes man Josef är bekymrad. Han är inte far till barnet. Och det är sånt som sätter igång fantasin. Vem är då barnets far? Det är inte jag. Men kanske får vi svar nästa gång i den andra delen av vår vidunderliga världshistoria. Tack för idag. Om de gör det ont. Ska inte bli arg, utan kärlekfull vända den andra kinden till. Då får du din lön av Gud i himlen. När död ska du på domens dag stå upp ur din grav och motta din belöning. Du ska stiga upp till Guds himmel. Och du ska leva lycklig tillsammans med dina nära och kära i all evighet. Men om du är ond och bara tänker på att roffa åt dig, kommer Gud att straffa dig och du ska brinna i helvetet i all evighet. Men alla tycker inte om sånt prat. De säger till överheten att Jesus är en farlig förbrytare som tänker göra uppror och själv bli Gud. Och så blir Jesus avrättad. De fattiga är ledsna. De tror att Jesus var Guds egen son som hade kommit ner till jorden för att frälsa dem. De kallar sig kristna och drar ut i världen för att berätta om sin kärlek till Gud och hans son Jesus. Det hade romerska kejsaren ingenting emot. Det vill säga om de älskar och tillber honom också som en gud. Det nekar de kristna att göra. Som straff blir de kastade åt kejsarens gosedjur. Men de kristna går i döden utan fruktan. De vet att de blir belönade med evigt liv hos Gud i himlen. Men det är farligt att vara gudakejsare i romarriket också. Inom loppet av ett par hundra år blir mer än 40 kejsare mördade av rivaler som själva vill vara kejsare. Nu är det 3 på samma gång som vill vara kejsare. En av dem ser i en dröm ett kors. Han vinner och blir kejsare. Konstantin den store. Som tack för hjälpen med korset ger han de kristna lov att vara kristna. Förr fick de kristna alltid vända den andra kinden till. Nu får de hjälp av romarna. Så nu är det motståndarnas tur att vända kinderna till. Gud vet vad Jesus hade sagt om den sortens kristendom. Överhuvudtaget tänker man mycket på detta att komma till himlen. I Arabien uppstår en ny religion. Islam. Anhängarna kallar sig muslimer. Som god muslim ska du icke vända den andra kinden till. Tvärtemot ska du försvara dig mot folk som inte är muslimer. Dessa hamnar i helvetet. Själv kommer du direkt till himlen. Det är sånt som ger god stridslust. Muslimerna är över stora områden.
och deras ledare, kalifen i Bagdad, blir en allvarlig rival till den kristne ledaren, påven i Rom. De här två har helt olika idéer om hur man ska uppföra sig. De kristna får gärna dricka vin eftersom vinet är en symbol för Jesu Kristi blod. Muslimerna får inte dricka vin. I gengäld får kalifen ha många fruar. Medan påven inte får ha en enda. Men påvens underlydande får gärna gifta sig. Och skaffa många barn. För det behövs många människor som ska arbeta och betala skatter till påven. Och till alla kungar och riddare som regerar runt om i Europa. Riddaren får också gärna ta sin fru. Men då måste han först vinna henne i ädel tävlan. Eller, om det inte lyckas, med smäktande kärlekssånger. Påven har mycket att fundera kring. Hans rivaler, muslimerna, har ärrat det land där kristendomen föddes. Det heliga landet. Det måste återerövras. Tappra riddare, far dit och släng ut muslimerna. Det kommer att lönas med en plats i Guds himmel i evig tid. Riddarna drar ut på korståg. Det blir stor succé. Massor med muslimer och kristna kommer till himlen. Men vädret i det heliga landet är för obehagligt för resten av de kristna. Så de drar hem igen. Muslimerna har segrat. Men blir själva angripna. Av mongolerna. Ett modigt ryttarfolk från Fjärran Östern. Kalifen i Bagdad får se sig besegrad. Mongolerna stormar vidare. Mot Europa. De har ett nytt och fasaväckande vapen. Kanoner. Men kanonerna fungerar inte alltid som de ska. Man får lita till de gammalmodiga kastmaskinerna. Mongolerna har också något annat med sig hemifrån. Böldpest. En mycket smittsam sjukdom. Men också böldpesten kan användas som vapen. De pestsmittade liken kastas ut igen. Men för sent, européerna är redan smittade. Mongolerna rider hem igen. Men pesten har kommit för att stanna. Och sprida sig. Är det Gud som är ond på människorna? Ska jorden gå under? Människorna blir rädda och bestraffar sig själva i hopp om att blidka Gud. De hoppas på en plats i himlen. Påven är bekymrad, men kommer på en bättre lösning.
Kom till mig och köp en biljett till himmelriket. Tar du bara pengar, skriver påven ett avlatsbrev som du sen, när du död, bara visar upp för Gud, så kommer du in i himlen. Affärerna går lysande. Ingen kommer tillbaka med klagomål från de döda. Men munken Martin Luther tvivlar. Hur var det Jesus sa? Det är lättare för en kamel att komma genom ett nålsöga än för en rik att komma in i Guds rike. Då kan det inte vara så att man med pengar kan köpa sig en plats i himlen. Martin Luther utmanar påven. Hans vapen är en gåspenna. Och en helt ny uppfinning. Boktryckarkonsten. Många människor kan nu läsa om hur de har blivit lurade och lämnar påvens katolska kyrka. Som protest startar de en egen protestantisk kyrka. I den är det gratis att komma till himlen. Protestanterna tycker att påven ska lämna tillbaka pengarna som han har lurat till sig. Och så blir det batalj igen. Luther är bekymrad. Men det är redan för sent att stoppa kriget.